välkomna ska ni vara. Ja, hockeysäsongen. Den har väl varit upp och ner kan man väl säga, men... Ja, idag har vi en gäst. En gäst? Ja, egentligen inte en gäst. Hon jobbar ju här. Frida. Så istället för Kim, för att han har blivit förkyld. Så det här får vi sköta då. Jag tycker ändå att Skellefteå har gjort det som de skulle göra. De matcher jag har sett så tycker de var spelat bra. Hade ju ett mål att gå till slutspel och det gjorde de. Att de ramlade i målsnöret hemma mot Djurgården. Men Djurgården är ett fantastiskt bra hockeylag, det ska ju alla veta. Ja, vad tyckte du om det? Vadå? Om att Bert sluta. Ja, det var väl inte så... Hej, man kom ju att... Alltså det är en sån där person som man kom att... sakna. Mm. Och än en gång vill jag väl säga, jag tackar dig Bert Robertsson för fantastiska 8 säsonger. Jag kan inte liksom komma mig ifrån det, utan du har ärrat ett ärr i mitt hjärta. Det var fantastiskt. Så, i alla fall, ha det så bra. Vi tackar för oss. Vi tackar för oss. Det här var Kim och Svennes hockeyvlogg. Del 13. Ha det så bra. Hej då. Hej då.